Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. Alex Bjärski, ny tränare sedan någon dag här i Karlstad innebandy. Har du smält den här första matchen mot Falun? Nej, det kan jag inte säga att jag har, utan det kommer ta lite tid givetvis, för det var ju en heroisk insats av grabbarna, så att det känns förbaskat skönt, om man nu får säga så. Så att det kommer nog ta någon dag till, men snart måste vi landa och börja titta framåt och glömma den här matchen och tänka på nästa. Vad sa du till killarna då? Vad ville du ändra på? Du har ju suttit på läktaren och sett de andra matcherna tidigare. Ja, både jag och Thomas var ganska överens när vi satt och diskuterade gameplanen. Det var att vi måste bli offensiva, vi måste våga vinna bollen på högre på deras planhalva, stöta högre och vara lite mer offensiva i spelvändningen. Att vi vågar gå 2-2, 3-3, inte hela tiden vända hem och spela 5-5, utan vi vände på spelet snabbare helt enkelt, tycker jag, och låg högt upp i pressen. Du tyckte att era tankar nådde ut till spelarna? Ja, definitivt. Spelarna följer ju gameplanet i 100%. Man ser på slutet att de är trötta. Vi springer mycket, men Falun är lika trötta. Men ingen vill vika ner sig. Alla vill göra sitt jobb. Och de ska ha en stor, stor klapp på ryggen allihopa. Går in i en jättetuff vecka. Jätteviktig vecka, kanske en av de viktigaste för Karlstad på några år här då. Om vi börjar med Dalen onsdag. Ja, nu den här veckan så kommer det handla lite grann om överlevnad, och Dalen hemma här ska bli väldigt intressant med den här energin vi nu fick efter Falun-matchen. Så tror jag nog att vi ska kunna rida på den vågen och fortsätta att spela samma spel och ge hjärnan, så tror jag att Dalen kommer att få det jobbigt. Och vi vet ju själva vad det handlar om. Ingen behöver påminna oss om vad det här handlar om, utan vi vet vad som gäller. Bradland 22 då, onsdag kväll, där det är en viktig match. Sen har ni Thorengruppen hemma på söndag, en ännu viktigare match med att de ligger så nära er. Ja, samtidigt så är det så, Dalen, vinner vi inte mot Dalen, då tappar vi avstånd både mot Thorengruppen och kanske till och med blir förbigådda av både Höllviken och Varberg. Så att, ja, vi tar alltid en match i taget, men givetvis så ser vi ju fram emot de här två hemmamatcherna som två väldigt, väldigt viktiga matcher, absolut. Jag ska lägga till där att den söndagen där ju innebandy, och hela eftermiddagen då, det börjar 13.30, Karlstad X på damsidan då, sponsormatch, och sen har ni er match på kvällen här. Tre bortamatcher sen, lite kalkyl här då, vad behöver ni ta för att klara detta? Jag tror på de här fem matcherna som är kvar nu. Vi sa egentligen innan Falun-matchen att kan vi plocka 9 på de 6 som är kvar, så tror vi att vi kommer greja det. Nu har vi tagit en, så att ska vi kunna vinna åtminstone 2 av de 3 närmaste här, så tror jag vi ligger bra till, för att vi avslutar med 3 borta, vilket jag tror kan gynna oss. Då slipper man pressen på hemmaplan, att i sista avgörande måste vinna hemma, och det är alltid en större press. Folk sitter på läktaren och skriker att vi måste vinna, och jag tror det kan vara en fördel att avsluta på bortaplan. Men framförallt, som vi sagt i gruppen, att vi tar bara en match i taget. Dalen är fullt fokus på. Tar vi 3 poäng där, då är vi på rätt väg. Vi tittar på laget här. Kollingbröderna brukar leverera här. Björkström här fick... Passar det honom det här, det nya sättet att tänka som ni hade nu? Jag tror att Kollingbröderna, de vet vi vart vi har. De har ju alltid levererat, framförallt Adam som är en notorisk målskytt. Tom jobbar mycket i det tysta, han är ju en grovjobbare. Kevin här kommer väl att få en kanske mer rätt roll. Nu spelar han ju center, men nu får han ju vända på spel och använda sin snabbhet. Han hade ett lite tungt i början på matchen mot Falun med positionerna i centerposition där, men när han väl sen får börja gå så ser vi ju på slutet vilka fina mackor han slår. Han är ju involverad i alla 3 tillsammans med Brunnar Collins, så att det har funkat bra. Vi tror att det här kan bli en vändning för honom också, att han får spela sitt spel. Är det några fler ändringar du gjorde här till matchen som du tycker att det har slagit väl ut? Nej, både jag och Thomas var ganska överens. Jag vill inte lägga mig i laguttagningen för mycket, utan den skötte Thomas den här gången, tycker jag. Och vi var väldigt överens om saker och ting. Vi spelade på 2 5-er, sen avlastade vi vart fjärde eller femte byte med en tredje line. Så det var vi helt överens om. Du gillar det här att komma in i det lite presset där? Nej, jag har ju varit med så pass länge så att man är ju van den här pressen och står när det blåser lite grann. Men det är klart att det är roligt. Säger jag någonting annat så ljuger jag. Och nu är det en intensiv månad där, och det är skoj, absolut. Vi ska leda kvar det här laget i SSL och ett Värmlandslag i SSL då? Det finns ingen annan tanke för oss, och det tror jag, hoppas jag, att hela Värmland stöttar oss och står bakom oss. För det, Värmland behöver detta, och åker vi ur så blir det jobbigt. Onsdag hemma då, 22-26,
också återigen hemma då, så den här sponsormatchen, det gäller att folk ställer upp nu. Ja, jag hoppas verkligen att vi fyller hallen både på onsdag. Jag vet att onsdagar kan vara lite jobbigare än att det är en vardag, men jag hoppas att vi går man ur huset här och fyller upp hallen, och på söndag definitivt då ska det vara fullsatt, tycker jag, när vi har två så bra matcher och så är det en sponsormatch. Dels är det bra för oss ekonomiskt, vilket jag alltid behöver också. Så ju mer folk vi får, desto mer pengar kommer Karlstad få in för att kunna fortsätta sin elitsatsning. Mm, och de som går på sponsormatchen, alltså dammatchen Karlstad-Iksu, får sitta på kortsidan sen, sitta kvar och se på kortsidan då turnégruppsmatchen på 17.00. Jag tror de som inte kommer att titta på den match på söndag tror jag kommer missa någonting väldigt, väldigt roligt. För jag tror att det är ett skönt go i vårt lag nu, och jag tror Karlstad är kraftigt på gång. Lycka till. Tack så hemskt mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.